Hejsan hejsan! Som ifall ni läst bloggen så kanske ni vet att jag och syrran Ida var på torget idag. Alltså ni som inte fattar vad torget är, ett torg med massa affärer typ. Nej men vi kör igång på Lekia. Jag köpte Halloween-linser eftersom att nästa vecka på torsdag så ska på den skolan jag går på, det ska vara en kväll där föräldrarna kan komma och se vad man har gjort och det ska vara så här typ fika och poängpromenad och då ska våran klass ha ett spökhus. Så att jag ska sminka en massa folk. Detta är inte linserna då, men jag köpte såna här färger. De kostar 79 kronor styck. Och det är såna här man tar vatten på en pensel och ansiktsfärg helt enkelt. Och ja, svart och vit. De här ska tydligen vara väldigt dryga. Alltså att de tar inte slut så lätt. Sen då till linserna. Det är i Bloodshot. Det är såna här, det är så här vitt och så är det massa blodgrejer. Det blir kul. Och så köpte jag även sån här lins... vad heter sån här? Linsvätska. Och sen så här så fick man även med en sån här burk. Linsvätskan kostar i alla fall 35. Vad jag kommer ihåg. Sen så de här, jag kommer inte ihåg 200 någonting. Jag kommer inte ihåg 100, 200 någonting. Sen på Lindex, jag vinner det två gånger. Men den första gången jag var där... så köpte jag en mascara. Jag vet, det är ju någonting som jag verkligen behöver. The Colossal Go Extreme Volume Mascara. Den här är Maybellines nya mascara. Och det är menat med att Lisa är där och köper den. Jag har velat testa den här. Eftersom att den verkar spännande. Och dessutom var den här på rea. Eller vad den heter. Den var billigare. Vanligtvis kostade den 145. Men den kostade bara 99. Så att jag slog till. Så här ser den då ut. Och nu ska jag se på så där. Oj. Det var en big brush. Ja, men den här ska bli rolig att testa. Andra gången jag var inne på Lindex köpte jag en till sminkprodukt. Jag köpte faktiskt bara två sminkprodukter och det är ett väldigt bra framsteg för att vara mig. Då köpte jag en Fit Me Foundation. Eftersom att jag ville testa den här. Den verkar vara väldigt bra och så här, man får flawless face och så här mattande. Och, ja. Och jag köpte i 115. Hallå, jag vet inte. Ja, bra. Det var en pump. Jag var rädd att det inte var det. Good. Den kostade 139 kronor. Nu kan vi gå över till Coop. Wow. Naturgodis. Fast det hemska var att jag köpte fel. Alltså senaste gången jag köpte. Då var det något som liknande de här. Men det var inte de. Så jag köpte fel. Jag köpte vitamin Well också. Och detta är i citron och lime. Väldigt god. Då också kommer jag ihåg hur mycket det kostar. Sen så det jag vet, det här kostar 13, det är tuggummi. Eftersom att jag behöver nytt tuggummi eftersom att mycket är slut. Så att ja, jag är liksom beroende av tuggummi. Nu går vi över till Gina Tricot. Vi kan börja med t-shirtarna. Först så köpte jag den här. Den är så här korallorange, men den kanske ser ut som rosa, jag vet inte. Men den är i alla fall korall, okej? Okay? Men det är en sån här V-ringad, V-neck, vad heter sånt där? Jag aldrig lärt mig. Ja, i alla fall. Men den ser ut så här. Och den kostar 99 kronor och jag tycker den är super duper fin. Jag köpte även en sån i marinblå. Jag tycker den är super duper fin. Gina Tricot har även rea på smycken så att då slog jag till. Det är detta halsbandet och jag tycker det är jättefint och unikt. Eftersom att jag har inte sett något sånt här. Jag tycker det är så himla lätt grej att ställa upp en outfit. Jag tänkte speciellt på den här marinblåa t-shirten. Eftersom att den har så här V-neck så blir det jättefint för man har detta halsbandet där. Den ser ut så här och ska man ändra här också. Men jag tycker den var superfin. Och det var ju rea. Först kostade den 79, sen kostade den typ 59. Sista affären är Cubus. På Cubus köpte jag ett par jeans. Ett par ljusblåa. Eftersom att jag har inga jätteljusblåa som sitter bra. Till byxorna jag köpte så matchar denna t-shirten jättebra. Så att jag tänkte lite outfit där. Jeansen ser ut så här. Så går de så här, det är helt vanliga liksom. Så här ser de ut där bak och jag tycker de är jättesnygga. Först så kostade de 199 kronor. Och sen så var det typ rea eller så här specialpris. Så de kostade bara 100 kronor så man bara... Jag har verkligen velat ha ett par jätteljusblåa jeans jättelänge. Då hade jag ju bara liksom sådana som var lite mörkare. Och då tyckte jag det såg lite konstigt ut för man hade såna blå tröja också. För då blev det jättemycket blått då. Men det var det jag har köpt idag. Jag är jättenöjd med dessa grejerna. Ja, jag hoppas att ni är nöjda med den här halvvideon. Så hörs vi! Hejdå!